skruven har bjudit och sett på med färg, för nu kommer det. Lite after shave. Ja. Och lägg fötter. Förspel är dumt, den kan hinna ändra sig. Ni beställt tid. Nej, men vad gör jag det? Precis för stortåa så den står rätt ut hela tiden. Sådana kalsonger har jag idag. Full press med Stefan och Christer, tisdag klockan 8. En tid av ny effektiv brottslighet kräver en ny typ av brottsbekämpare. Ett team som bekämpar brottsligheten på elektronisk väg. Programmable violence. It's impossible. Don't get too close. Brittisk action-serie. Vags, torsdag 10:09 i TV4. Historien om kommendörkapten Pug Henry och hans familj i en värld på gränsen till krig. Seriestart för klassiken Krigets vindar, torsdag 20:11. Melanie Griffith är Tess som tröttnat på sitt sekreterarjobb. We're gonna party! När hennes chef hamnar på sjukhus ser hon sin chans till avancemang. I have a head for business and a bad person. Tillsammans med Harrison Ford klättrar hon upp mot affärsvärldens absoluta finrum. Vem tyckte att makt inte är sexigt? Yeah. Working Girl, lördag klockan 9 i TV4. Hur mycket tål demokratin? Han leder ett motorvägsbygge. De vill med alla medel stoppa bygget. Det hjälper inte med förnuftsargument längre. Och vi vill visa att folk är emot det och vi tänker inte acceptera att de bygger de här motorvägarna. Vi lever ju i en demokrati och våld är vi ju inte vana vid. Jag hoppas vi inte ska behöva vänja oss vid det heller. Se Kalla fakta om gränserna för demokratin. Söndag 20:09. Det primära är ju inte att åka fort, utan det handlar ju mycket om att umgås och titta på eternithus och fika i dikerna. Ja, det blir mycket stilande det blir. Det blir lätt så när man är 15 igen alltså. Då är det klart. Tack för idag. Hej då. I utrymmet mellan tänderna bildas det beläggningar eftersom det är trångt och svårt att komma åt. Och det är därför Pepsodent Microgranule är så intressant. Du kan både se och känna skillnaden, för i Pepsodent Microgranule finns små mjuka partiklar som finfördelas vid borstning. Det minskar beläggningen även mellan tänderna. Och personligen har jag märkt att Pepsodent... Hej då! Och det har tydligen andra också gjort. Pepsodent Microgranule mot plack, även där den är svår att nå. Ju fräschare och finare grönsaker, ju fylligare och krämigare dressing, desto godare blir salladen. Ranch. Dressing som är fyllig, krämig och mycket god. Nu finns Big Pack i två nya smaker. Jordgubb, vaniljchoklad och banan, jordgubb, melon. Jag hör inte riktigt, för det är någon som skriker. Det var alltså sista låten. Elvis sjöng Gilla Svinkel 69. Sa det Blue Sweet Shoes? Ja, men det är rätt. Grattis! Tack för att jag fick komma fram då. Få en bra start med Kellogg's Cornflakes. Här blir varje solmoget majskorn till en krispig gyllene flinga, fylld med energi från kolhydrater. Precis vad du behöver, varje dag. Kellogg's Cornflakes, de är nyttiga, krispiga och har en härlig smak. Kellogg's Cornflakes, en bättre start på din dag.
Lotto Express. Ett nytt spel där du kan vinna hundratusentals kronor. Ny dragning var femte minut. Lika enkelt som Lotto. Ge dig ut på vårpicknick med goda smörgåsar i korgen. Med Bregott på brödet blir smörgåsarna något alldeles extra. Lägg på en skiva pastej och sist men inte minst Morannas smörgåsgurka. Krispigt god gurka från Önos, precis som den smakade förr. Klockan 8:50 ikväll visar vi ett nytt avsnitt av polisserien På spaning i New York. Men nu ska vi ut och röra på oss lite och ett sätt är att åka taxi. Men vi ska inte åka i vilken taxi som helst utan i taxi 234 för där finns en dold kamera. Och där ska man inte bli förvånad om taxichauffören är ruskigt lik Bert-Åke Varg.